Mikael, med tanke på hur Portugal spelar, hur har det präglat träningarna i veckan? Nej, det har väl präglat ganska mycket. Vi har ju spelat, som vanligt så spelar vi ju, försöker ju spela på träning som vi gör på match. Ett lag som spelar som Portugal, ett som spelar som vi har tänkt spela. Så att, så är det ofta och så har det varit. Något ni övat extra på? Nej, övat och övat. Alltså det är ju mer att man får en bild av hur de spelar och att du ser vad de har för tankar med sitt spel, vad de oftast anfaller och vad de oftast lämnar luckor i försvarsspelet och sådana grejer. De anfaller ju ofta längs kanterna. Hur påverkar det ert sätt, ni som spelar på kanterna, att våga gå framåt? När vi har boll, menar du? Ja. Jo, det har vi pratat om, givetvis. Antagligen så är det ju så att det kan bli lite ytor bakom deras ytterforwards som kan inte alltid ta det defensiva ansvaret heller, så att det tror jag kan vara en viktig detalj, ja. Om du hamnar en mot till exempel Ronaldo, vad tänker du på då? Vilken rätt jag är på julbordet. Jag stod inte och hoppas han säger det. Nej, vad fan ska man tänka på? Alltså, man tänker inte så mycket. Man är ju fokuserad på att försöka stoppa honom, givetvis. Sen med sådana spelare så är det ju väldigt svårt att veta vad han ska göra. Så att, det är mer att man får man är koncentrerad i det där. Och tvärtom då, om du kommer en mot en med Ronaldo och har bollen. Ja, nej, men det är ju också, menar, det är väl också hans starka sida, det kan inte försvara, så att men det känns ju dumt att försöka dribbla honom när vi eget straffområde också, i och för sig. Tack.